Glimtsport presenteras i samarbete med KMTI, Maxat med energi, Roems Maskin, vi tar hand om mera fastigheter, Elektra Lindblad, pumpar och elmotorer, ICA Supermarket Spara Våxnäs, för oss är lagkänslan viktig, Byggakustik, Undertagsentreprenören, Tingvala Trafikskola, ingår i Sveriges Trafikskolors Riksförbund och OKQ8 OK voxnäs i samarbete med Rabattchecken Voxnäs. Ja, då ska ni hjärtligt välkomna igen till loungen på KM10 och vi fortsätter vår sammanfattning av sportåret 2016. Nu har vi kommit vidare med golfer och Fredrik Eliasson, golftränare, meriterad sådan i Kvalta golf. välkommen. Tack så mycket. Hur mår golfen? Golfen tycker jag mår bra. I stort sett eh, stor uppgång 2016 på, på många fronter. Både på antalet aktiva på, på, på klubbarna och flera idrottare. Och nu senast nu fick en golfare braggguldet och det är ju eh, väldigt roligt. Det känns, Jag har ju hört, för det är ju med ganska bra, att det var några år sedan som kom vändningen lite grann att golfen, intresset ökade och folk kom tillbaka till banorna. Ja det stämmer. Det, det var ju en, en dipp där i, ja, egentligen den sista piken det var ju runt 2000. Då var det ju väldigt aktivt på, på, på alla klubbar man säger. Sen så har det varit en liten, en liten downperiod. Golfen är ju unik, den rekryterar ju väldigt många nya varje år men problemet har varit att behålla golfarna. Va? Så att, men framförallt så nu sista åren här som du säger, 2012, 2013 och framåt här nu har det successivt ökat. Så att det... Mm, vad gör golfen för att få in mer spelare? Och Nej, men vi försöker som... göra i golfen Måste ju också leva en, vi lever ju i en förändrad värld, alltså det, man, man byter klubbar eh, lättare, man har inte samma klubbtillhörighet, man, man gäller ju att skapa någonting som, som är unikt för, för den kund som har just det behovet. Va? Och då måste man ju vara lite mer flek, flexibel som golfklubb också. Så att, eh, Jag tror att, eh, att klubbarna blir bättre på att skapa en produkt som är lockande helt enkelt. Värvar ni från andra kategorier eller är ni på väg att få med andra kategorier på golftåget ja, också? Värva är ju svårt att säga, så, men, men däremot så kan man väl säga att man försöker få upp ögonen för golf för, för yngre. Så man, istället för att man bara spela med naturliga hockeyn, som innebandy, hockey, fotboll och sånt där, så, så, så försöker vi få upp intresset i tidig ålder för, för de yngre. Det är, det är ett aktivt beslut vi har gjort. Det är ju en svår sport, Hur, det är svårt att börja med golf för den ja. oinvigde. Ja, precis. Alltså, och, och där har ju också reglerna rätt, lättats upp och framförallt har inställningen rätt, lättats upp eh, otroligt mycket sista åren. Men, eh, jag har varit tränare i ja, drygt 20 år och när, man, när jag började som tränare då, då tyckte jag också det var svårt att, att, att utbilda i grönt kort för att det var så himla många regler och så mycket styrning att det skulle vara regelprov hit och, och så vidare. Och, men, men nu har det blivit mycket, mycket lättare och nu, nu har ju varje klubb sin egen eh, plattform så att säga. Så att, eh, det finns ju inte ett antal prov du måste klara av, och, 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 utan det är ju att försöka få en utbildning och ut på banan så fort som möjligt så man, man lättar upp det och gör det enkelt. Det är det som är det viktiga och det är det som är sportens grund. Helt och därifrån får ni morgondagens golfare. Och dessutom då kanske ni får en del mer som, gäller elitbiten också, sådana som tävlar i golfen ja. på en lite högre nivå, ja. hur, hur har det sett ut där? Jo, men det tycker jag också, det ser, alltså, nu representerar jag Karlstad Golfklubb och där har vi ju en, en tradition att vi satsar mycket på idrott, om man säger idrottsbenet, just tävlingsgolf. då men, men vi är ju beroende, liksom alla andra klubbar, av att ha en bredd för att kunna ha en, en topp. och, och där tycker jag att vi också har kommit igång bra nu. Vi har ju runt 250 barn i träning just nu om jag nämner bara. Jag svårt att ni har siktat in er lite på att få fler ungdomar. Ja absolut i allra högsta grad. Riktat? Riktat ja, absolut. Med mera året om aktiviteter, mera sommarlovsaktiviteter. Så det ska bli mera attraktivt helt enkelt. Då blir de golfare, men om jag undrar efter de här guldkornen då? Mm. Hittar du dem också där? Då, att ja, jo, men det, de växer ju fram eftersom. Det är ju, det är ju så att eh, trivs man i, i miljön på en golfklubb och, och man får liksom växa in och bli bekväm, få kompisar där, och tycker man om att vara där. Och om man dessutom har ett bra utbildningsprogram så, så ger ju det ena ger ju det andra. Och, och, vi, vi försöker ju verkligen att satsa på, på de som vill, alltså alla som, som, som vill ska ju vi få komma och vara med i någon form av träning, men de som vill lite mer då ska kunna få Det finns mer. hela vägen till elit? Absolut! absolut. Och ni har ju ett lag i högsta där? Vi har både damer och herrar i högsta serien, i elitserien. Nu är ju golfen unik att just seriespelet är ju bara en vecka på året. Men sen är det ju golfen som tävlingsidrott en individuell idrott där man då spelar vecka ut och vecka in. Även fast man, respekterar, respekterar, att man representerar eh, sin golfklubb så, så, så är det ju individuellt varje vecka. Förutom då seriespelet och som är en vecka på året. Mm, det krävs ju naturligtvis, det är ett pussel precis som i alla andra idéer att ta sig hela vägen. Men ja. det här nålsögat känns ännu mindre nästan än i golf? Ja, det är det. det är det. Och Speciellt det sättet som, som man ska ta sig till, låt oss säga Europatoren så är det ju inte bara ett steg. Utan du ska ju, hur man tittar på killsidan så är det tre steg. Eh, på, Tjejsidan så är det två steg du ska ta dig igenom och sista steget då, då är det, för killarna är det sex varv. Där avgörs allt? Där avgörs allt ja. Så det är 156 spelare, sex varv, 25 platser. Samma sak då på tjejsidan. Ja, får du vänta ett år till. Japp, yep, så att, det gäller att vara i form den veckan. Om du inte har spelat på någon undertor då, Vi har ju en tjej som heter Jenny Haglund, hon spelade ju på Undertouren i år och så gjorde det väldigt bra. kom tvåa på Order Merit och på så sätt fick sitt Europa kort till, till nästa års säsong. Så att så, men, men det är ju bara fem platser utav alla eh, som man kan gå den vägen. Så här så är det ju kval som gäller. då Ja, Jenny Haglund där, jag tänkte nämna henne där också. Eh har fått en utväxling några år och har möjligheter. Mm. Vad krävs det? För jag tänker på träning och allting. Man säger ju i fotboll till exempel 10 000 timmar, man golfen är ju extrem när det gäller att, att träna mycket och Stensson och de här grabbarna de har ju tränat extremt mycket. Ja. Ja det är, det är ju en så komplex eh, sport. Va? Det, det, det handlar ju, dels måste du ju ha fysbiten för att kunna eh, orka träna så mycket golf som du måste göra. I och med att golfrörelsen i sig är ju en, en rörelse som är, så, så sliter mycket på kroppen. Det är mycket rotationer, det är mycket krafter i rörelsen Så att du måste ju vara tränad för att kunna träna eh, golf. Och, eh, en, en golfspelare den här tiden på året med fys, med, med eh, golfträning i alldeles form, allt från putt chip och, och, och slagmäst så ligger de på mellan 35 och 40 timmars träning i veckan. Så det är mycket. Eliten då, Jonas Blixt kvar, han är ju kvar på Europa eller usa toren ett år ja. till Christian Nilsson, det är en comeback här då som ja. är ju lite spännande. Ja precis, det är, det, är, det är roligt. Christian han, som vi alla vet, har ju otroligt mycket golf i sig. Han har ju vunnit på Europatouren och, och, och hade ju egentligen sina, sina bästa år precis när han, när han bestämde sig för, för att sluta helt enkelt. han han vann ju 2009 men 2011 då var han ju i final på Race to Dubai. 2012 spelade han också på och innan han slutade. Så att eh, han slutade ju... Det kan vara någon följa för värmlänningarna här ja, då. Ja Absolut, absolut. han slutade ju på topp så att eh, förhoppningsvis nu så, så, eh, så kommer han igång snabbt här. Men igen då, det, det är ju inte bara att börja i högsta serien utan nu, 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 nu får han ju börja mera från, från scratch så att säga och, eh, och, och börja på undertorer under och, eh, och kvala sig upp i toursystemet han också. Mm. Två spelare här nu då. Henrik Stensson, Alexander Norén är ju också inne, topp 10, då pratar vi topp 10 i världen. Ja. Sån här sport. Det jag tycker är synd, nu kanske inte jag ville se Frank Andersson och den stilen på det, <laughs> men det är lite för slätar Det ja. är lite släta bullar så är det. Ja, det är ja. synd för att, hur ser du på det där? Att det inte kanske mynt kanske av varit riktigt som det skulle kunna göras? Ja eh. Ja, om man tittar på Stensson och Norén som du säger. Norén, måste man ju säga, det, det som är roligt här är att han var ju utanför topp 100 så sent som i juni. Och så går han och vinner fyra tävlingar och, och gör så bra i finalen också så att helt plötsligt är man topp 10 i världen. Och nu och nästa år så kommer han få spela egentligen alla tävlingar. Han kan ju få välja det han, det han vill spela nu. Och, och det blir ju en... En, en ny erfarenhet för honom och en ny, en ny språngbräda för honom framför allt och, och, och ta sats mot de större tävlingarna. Ja, men det är ju en jättegrej. Alltså, vi jämför med Björn Borg, när det var förr, de och Mats Wilander. Det har varit olika ja. stora stjärnor i olika sporter och det blir många som vill vara lika bra sen. Då, så att, eh, det går en bra framtid som möter golfen på det sättet? Då, tror du. Absolut, det, det gör det. Och svensk golf är bra? Svensk golf är bra med tanke på uh, vad få människor vi är i landet i förhållande till de stora nationerna som så, så, så är ju Sverige jättebra med tanke på också att vi har ju vinter nästan ett halvår per, per, per år. Så att säga. Alltså, då är det bra. Mm, 2017, då vad har du för några förhoppningar inför den? Att, eh, naturligtvis att solen ska skina, kanske ja. tidigt i mars? Eller Nej, men jag, jag har stora förhoppningar inför 2017. Och, eh, Tittar man på Värmlandsgolfen i stort så, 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 så tycker jag att det är roligt att det börjar hända mycket saker hos många klubbar. Många klubbar börjar ta just den här eh, förstå viktigheten med att ha barn och ungdomsträning, att eh, skapa en plats för, för alla, att det, det, blir liksom rör, det rör om i, i grytan lite grann. Att eh, många klubbar börjar må lite bättre också med tanke på att man får in mer medlemmar och att det blir ett större sug som gör att man eh, kan ta, ta nytta av varandra, man kommer som gästspelare till varandra och man förhoppningsvis får mer medlemmar i stort. Mm. Förutom Kristian och, och Jonas Brix så är det några som du tror kan slå lite mer under 2017 av de här yngre? Då? Ja, alltså, jag tror det... jag kan... ja, alltså nu pratar man på Jonas Brix nivå så är han ju på den högsta världstoren som, som går, alltså PGA-touren. Och tittar man på de spelare som, som jag tränar så är det ju i så fall Mikael Jonsson. Han spelar på Europatouren, han kom trea nu i höstas på, på tävlingen i Tyskland och har spelat 22 raka Nordea Masters eller Scandinavian Masters som det hette förut. Han kommer att göra en bra säsong. Jenny Haglund, nytt stjärnskott som du nämner. Hon kommer att göra debut på damernas Europatour. Något Europa, att följa för Värmland. Absolut. och Värmland Absolut. Och, att... och så får vi inte glömma Louise Larsson. Louise Larsson hon har ju spelat på Europatouren i sex år och har haft skadebekymmer och grejer i fjol som har gjort att det har blivit lite, lite hack i maskineriet. Men hon tränar på stenhårt och hon är revanschsugen också vet jag. Du ser positivt på framtiden för golfen? Absolut, absolut. Fredrik Eliasson, tränare, Karlstad Golfklubb, tack för att du tid. Tack så mycket för varje. Och till er andra, ni följer väl naturligtvis Glimt TV och följer oss naturligtvis på sociala medier, Instagram, Facebook. Ha en bra fortsättning. Glimt Sport presenteras i samarbete med KMTI, Maxat med energi. Roums Maskin, vi tar hand om era fastigheter. Elektra Lindblad, pumpar och elmotorer. ICA Supermarket Spara Våxnäs, för oss är lagkänslan viktig. Byggakustik, Undertagsentreprenören. Tingvala Trafikskola, ingår i Sveriges Trafikskolors Riksförbund. Och OKQ8 OK Våxnäs-macken, i samarbete med Rabattchecken Våxnäs.